allihopa! Hur mår ni? Hallå, das ist Agnes, meine schwedische Freundin. Nein, also die Schweden haben schon mal ein absolutes Fable dafür, immer so zu machen bei allen möglichen Sachen, sogar im Theater, ja? Okay, also lacht mich nicht mehr aus, wenn ich das die ganze Zeit mache. So, nun ska jag presentera vad det är Agnes. Jag är Agnes. Så, och vi ska lära er några svenska ord. Vi werden euch jetzt ein paar schwedische Sätze oder Wörter beibringen. Okej. Okay. Typ, hej, jag heter Sofie. Hello, my name is Sofie. Agnes. Hej, jag heter Agnes. Eller jag kallas AG. Alltså, euren namn måste den gegen euren austauschen, ne? Så. Godis. Haribo. Finns också i Sverige. Haribo, det smakar bäst. Det gör livet till en fest. Haribo, man kan få terrasserna även då. That's right. Så, och sen har vi en... Achso, vi har bara någon specialsats. Från Agnes. Jättebra. Det är slagfärdig. Det låter... Du kan också stanna i skolan och pussa din spegelbild. Du kan också stanna i skolan och pussa din spegelbild. Bedeutet so viel wie, du kannst auch in der Schule bleiben und dein Spiegelbild knutschen. Jag tror det var, it was like Janina in our class. We were going to Lucullus. Supermarket. And we were going to buy like... candy or something. Like every... Yeah, every day. Like, yeah. And she didn't want to come. And I was like, okay, du kan väl stanna i skolan och pussa din spegelbild. Därför att hon... So, she has a... What's that? iPhone. iPhone. And with spegel... Spegel. Mirror. Med spegelfolie. Yeah. Pussa din. Ja. Yes. Nice. Okej, nu ska jag berätta någonting här. I'm going to tell you something. Serious. Something like... Grey's Anatomy hade angefangen. Okay. Auch in Schweden jetzt. Grey's Anatomy. Borde jag. Ja, det är så bra. Seriöst. So good. Hur ska jag säga? På engelska det är jätteroligt. Alltså, ni dubbar allting. Vi synkroniserar alles. Vi har... engelsk tal med svensk text. Men det är så onödigt att dubba. Engelska språket och svenska text. Och de svenska dubben överhuvudtaget inte. Så var det till exempel också när vi im, vi var i en kino i Coco Chanel, keine Ahnung, wie der auf Deutsch heißt. Und und es war französisch gesprochen und schwedischer Text. Och igår såg vi den här. Då var det spansk tal och svensk. Så nu är det slut. Så. Oj. Kanske. Nej, det är det. Ja. Ja. Ska läsa lite. I sin hemby i Colombia har 17-åriga Maria ett jobb som hon hatar, som hon försörjer hela sin familj på. In ihrem Heimatdorf in Kolumbien hat die 17-jährige Maria einen Job, den sie hasst. Med dem sie die ganze Familie versorgen muss. Hon har en pojkvän. Sie hat einen Freund. Hon inte älskar. Den sie nicht liebt. Som hon är gravid med. Von dem sie auch noch schwanger ist. Att hon faller för frestelsen är därför helt förståndligt. Was auch immer. Ja. Vad betyder det? Att, that she falls from that, for the temptation is understandable. Uh-huh, yeah. I don't know what if they're talking about the whole drug the thing. The drugs, yeah. Yeah. Also die schlucken Drogen und fliegen dann nach New York und dann müssen sie wieder auskacken. Und die Lehrer in Schweden sagen sie skitbra, typ scheiße gut. Okay. Diarrhea. It's when poop comes out of your ass. It's like really lost. It's loose and it's like a lot of poop because they talked about diarrhea. Agnesa. And I was the only one who had the nerve to teach her what poop and pee was. Bajs och kiss. It was really hard to learn like the difference between sked, skit och skidor. Skidor, skit och
sked. Ja, så sked is löffel, spoon. Ja. Skit is scheisse. Skit is like shit. It can always be, ja. Shit. No. Och skidor, skifan. Jag är sämst på skidor. Sämst? Not good. Not good at... Wow. Ja. Jag heller. Homemade bracelet is breaking. Ja, men okay. Jag vill säga, digital tv-box från Samsung. Hem- och konsumentkunskap. Ja. Jättebra, jättebra. Något ni kommer få användning för. Ja. Nå. <Nah. laughs> Så, sen vi ska se. Vi ska gå på handboll. Säg handboll på tyska. Handball. Handball, jaha. Handball. Is it handball in English? Ja. Hand. Hand. Och ball. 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 Handball. Handball. Ja. Ja. So, also mir geht es gut hier in Schweden, auch bei Agnesa. Die übrigens die. Nicht Agnes heißt, wie die Deutschen es aussprechen, sondern Agnes. A-G. O-G. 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 A. The letter A and the letter G. A-G. It's not that hard. But a boy in my class calls me Alice. So och vad? Franska lärare förkallar sig. Kallar henne Agnes. Our French. Agnes. Our French teacher. French teacher. Oh my god, what? Oh, that did it. Okay, I think that it's been like now it's okay. 5 minutes. But, we bored you enough. Yeah. Hej då, era tyska små beep. No, I'm just kidding. Hej då, tyska flickor och pojkar. Jag har ingen pojkar i Tyskland. Vad har ni då? Jag gillar gangsters. Jag gillar ingen pojkar. Pojkar. Nej, men det kanske är tyska pojkar som kollar på det här. Okay, cheers! Ciao!